kärnkraftfolket har ofta varit väldigt irriterat över pratet om ett samband mellan kärnkraft och kärnvapen. Och då brukar man alltid hänvisa till NPT, alltså Non-Proliferation Treaty, icke-spridningsavtalet, som innebär då att om man undertecknar det så förbinder man sig att inte sprida kärnmaterialet och att inte göra det till något militär användning. I gengäld får man då hjälp och stöd att bygga upp sin kärnkraft. Detta har vi i Sverige ofta hänvisat till, och särskilt vi då inom antikärnkraftrörelsen har alltid fått höra att ja, men vi har NPT och IAEA vakar över det. Nu har ju det inträffat att Sverige har brutit mot det här avtalet. Sverige har gjort det genom att stödja ett handelsavtal mellan USA och Indien. Där vi hade vetorätt, vi hade kunnat hindra det avtalet. Det avgjordes i NSG, Nuclear Suppliers Group. Det var flera andra länder som försökte stoppa det som också hade vetorätt, och Norge, Österrike, Australien till exempel. Men alla kördes över till slut, och Sverige var från början helt platt, låg fullständigt massivt och bjöd inget motstånd alls på order av Carl Bildt, som instruerade delegationen att Sverige skulle vara helt passivt i den här frågan. Och många länder var mycket besvikna på det. Så till slut så gick det igenom, och så nu kan alltså Indien handla med USA med både kärnbränsle och kärnteknologi, trots att de utvecklade sitt kärnvapen i hemlighet och vägrar skriva under icke-spridningsavtalet. Sveriges riksdag hölls utanför det här. Svenska politiker som kom till Indien blev oerhört förvånade när de upptäckte att indierna var så glada för att vi stödde deras kärnvapen. Ingen någonsin reagerade i Sverige. Jag skrev en artikel om detta som blev refuserad i Expressen, Aftonbladet och Svenska Dagbladet. Det är ingen idé att skicka till, som ni vet. Men till slut så tog Uppsala Nya Tidning in den här, Och de följde också upp den genom att kontakta Carl Bildt och fråga om han hade några kommentarer att göra. Det hade han ju inte naturligtvis. Han sa inte ett ljud om detta. Ingen annan har sagt ett enda ljud om att Sverige har brutit mot det avtal som Sverige ständigt har stöttat och haft som alibi. Ja, det här är en gåta att oppositionen inte gör någonting av det, fattar jag inte heller. Antagligen var de väl med då på det hela. Eller också i det medierna, jag vet inte vad det är. Man vet till slut inte vad det är för någonting. Att saker och ting aldrig diskuteras och dryftas i Sverige. Redan Hans Blix företrädare som chef för IAEA, Sigvard Eklund, han sa väldigt uttryckligt att och ska det bli en allmän utbyggnad av kärnkraft i världen så måste det vara fred. Men ingen har någonsin pressat honom heller på hur han kunde tro att det plötsligt skulle bli fred i världen. Ingen har sagt detta. Ingen har frågat hur menar du att det ska bli det. Men man bara fortsätter. Det här är en grundläggande existentiell ödesfråga. Tor Anna Gerholm, en annan väldigt prominent främjare av kärnkraft, konstaterade fryntligt i någon artikel att det här med kärnkraft innebär visserligen att kärnvapen kommer att stå till allmänt förfogande. Ingen frågade någonsin varför han tyckte det var acceptabelt. Är det inte då risk att det blir ett kärnvapenkrig? Nej, inte ett ord om det. Ja, det här är alltså för mig mer och mer den stora frågan, varför inga medier någonting ställer de här mot väggen. Ingen gör det, pressar dem någonsin på besked. Och mina egna försök i den vägen blir antingen refuserade eller också geltigna. Denna tystnad tycker jag mer och mer faktiskt är det mest skrämmande av alltihopa.